Kristoff, avslutad träning, snart match. Hur är läget med dig? Det känns bra. Det känns riktigt bra. Jag har haft träningar på konstgräsplan hela den här veckan för att vara så väl förberedda som möjligt till Södertäljes arena där. Det blir torsk på hemmaplan i våras mot Assyriska. De har haft det tungt sedan dess. Vad säger vi? Hur är känslan inför matchen? Men känslan är bra. Det är liksom, alltså, vi kan ju bara se till oss själva. Jag har inte sett någon match med dem tyvärr. Men, de kanske har haft det lite tufft. Men det har vi också haft, vilket alla vet. Vi tar med oss förra matchen som jag tyckte var ett riktigt steg framåt. Och den stabiliteten som fanns där. Så det är väl det vi får försöka fortsätta bygga på. Vad ser du var det som funkar i senaste matchen jämfört med tidigare? Jag tycker vi är mer trygga och säkra och har klart för oss vad vi ska göra när vi till exempel får bollen eller när vi är någonstans på planen. Liksom. Jag tycker vi skapar enormt mycket målchanser. Jag tror vi har 32 inlägg den här matchen. Vilket är riktigt bra och till slut så får vi också ett mål på det. Ska man se på vad man kan ha gjort bättre är väl självklart att vi skulle gjort någon fler mål. Alltså. Men jag tycker vi håller tätt bakåt, tar med oss en nolla. Och sen det viktigaste av allt att vi får vinna på hemmaplan. Och det måste vi fortsätta fokusera på. Tre nya spelarna som kom in, vad bidrar de med tycker du? Ja, men alla nyförvärv har ju... är ju riktigt bra karaktärer och bra fotbollsspelare. Att man kommer in och visar att man vill någonting. Liksom. Det är jävligt tufft att komma in så här mitt på sommaren och kasta sig in i hetluften direkt. Liksom. Så att, jag tycker de gjorde det riktigt bra. Så det är bra med konkurrensen nu. I veckan så har ni fått alldeles särskilt främmande på träningarna. Bakircioglu har kört med laget. Hur har det varit? Det har varit så jävla mäktigt. Kennedy är en sån jävla bra snubbe. Alltså. Det visste jag faktiskt inte att han var så här bra. Han har liksom varit som en idol för mig. För mig personligen. Som man har varit och kollat. Liksom. Och det är, ja, man har ju sagt att det är så där jag vill vara. Så där vill man vara. Som han. Och nu är han här. Och tränar med oss. Och är uppe i omklädningsrummet och skämtar och skojar. Igår kom han fram till mig och så gav han mig några tips och sa att jag har sett några matcher och fan, tänk på så här. Gör så. Och det var väl kanske inget nytt som jag inte visste om, men när han sa det så var det lite speciellt och det tog man till sig.